hotellet och vi har badat och ätit glass och ätit lunch. Så. Hej, vi sitter typ ute en liten bit bort från hotellet. Men vi ska äta de här, typ, ska man kalla det? Donutbullar. Det är typ någon kräm i. Vi kommer lägga in en bild. Ja. Så vi kommer poängsätta här till 1-10. Så, ja. Vi kör. Inuti smakar det vanligt, alltså vanlig donut, men det är lite special med det här nötterna på. Men det får från 1-10 på det en 7.